Kammaren övergår då till att debattera svaret från justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation 264 av Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna, beivrande av brott mot huvudmän. Ordet går först till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Ann-Charlotte Hammar Johnsson har frågat mig om jag avser att vidta åtgärder för att de personer som har ont uppsåt inte ska kunna begå brott mot huvudmän genom att åta sig uppdrag som gode män och förvalta för dem. Ann-Charlotte Hammar Johnsson har även frågat mig om det kommer att komma lagförslag i denna fråga innan valet 2022. En viktig del av det svenska välfärdssamhället är att de personer som på grund av till exempel sjukdom inte kan sköta sina angelägenheter får hjälp med detta. I detta syfte ställer många människor över hela landet upp som gode män och förvaltare. Förekommer tyvärr att en ställföreträdare missköter sitt uppdrag. Samhället har ett ansvar för att förebygga misskötsel och för att agera kraftfullt när så ändå sker. Det är därför angeläget att ordningen med ställföreträdarskap och tillsynen över den fungerar på ett tillfredsställande sätt. På regeringens uppdrag har ställföreträdarutredningen förra året lämnat flera intressanta förslag. Det handlar bland annat om en obligatorisk utbildning och bättre stöd för ställföreträdare samt förbättrad tillsyn på området. Utredningen föreslår dessutom en lagstadgad skyldighet för överförmyndaren att anmäla till åklagare om en god man eller förvaltare misstänks ha begått brott mot sin huvudman. Regeringen tar arbetet med att förbättra regelverket om ställföreträdarskap på största allvar. Utredningens betänkande är omfattande och ett stort antal remissinstanser har lämnat synpunkter på de olika förslagen. Samtliga förslag behöver därför nu analyseras noga. Därefter kommer regeringen att ta ställning till vilka förändringar i lagstiftningen som bör genomföras. Tack för talan. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Anledningen till att jag har valt att skicka in den här interpellationen är att jag under flera år engagerat mig i den här frågan. Och att för att jag blev kontaktad av en journalist nyligen som läst mina motioner om gode män och förvaltare. De intressanta förslagen som statsråden tar upp från ställföreträdarutredningen med en obligatorisk utbildning, bättre stöd för ställföreträdare samt förbättrad tillsyn och att överförmyndare lagstadgat ska anmäla till åklagare om en god man eller förvaltare misstänks ha begått brott mot sin huvudman. Dessa förslag ser jag fram emot att de kan bli verklighet. Det är också viktig information att regeringen säger att man tar regelverket på största allvar. Anledningen att jag står här nu är för att jag är bekymrad över det jag har hört och hör längs vägen av berättelser från enskilda personer och deras anhöriga när man råkat illa ut. Jag förstår att statsrådet inte kommer att kunna svara på mina enskilda ärenden som jag kommer att ta upp här, men jag tycker det är viktigt att de som drabbas och alla de här i vårt land som ser och hör detta som pågår att få veta att det här genomlyses så att man tar den här frågan på allvar, för det är mycket som händer i det tysta. Och det behövs åtgärder. En av mina berättelser handlar om en kvinna som var utsatt till förvaltare åt sin före detta man. Enligt uppgift så blev hon utbytt av överförmyndarnämnden utan föraning och förklaring. Det är till och med så illa att hon inte vet var mannen befinner sig och hur han mår eller om han är i livet. Det har kvinnan berättat. Dessutom har mannens hem och tillhörigheter sålts utan att de fått förklaring. Och då syftar på före detta frun och dottern. Som hon då inte fått detta. Jag kan förstå om inte för detta frun, eftersom hon då inte är en del av familjen längre eftersom de har skilt sig, får all information. Men en dotter, tänker jag mig, utifrån mitt eget perspektiv, vill ju veta vad som skett med den egna fadern och hans ägodelar. Att en anhörig plötsligt får skyddad identitet och att dennes ägodelar försvinner är ju obehagligt. Beskrivningen är också sådan att den person som tagit över förvaltarskapet ska förekomma i ett stort antal brottsutredningar. Min egen erfarenhet är en, där har inte personer försvunnit eller fått skyddad identitet, men det handlar om tydligen ett utarbetat sätt nu för att komma åt medel hos huvudman, och det är när fastigheter ska säljas, där fastighetsmäklare och förvaltare går samman och gör en affär ihop där man säljer bostad till lägre pris än vad som är möjligt att få. Vilket gör att när det går tillbaka sedan så kan de sedan sälja huset till ett högre värde och därmed så tar de pengarna som kommer emellan. Mm. Och det här, det är både obehagligt och ovärdigt, och jag tycker det är tragiskt. Och det skadar dem också som är hederliga, som åtar sig de här uppdragen som pågår, eller som vi gode män och förvaltare
ställer upp och gör. För det är väldigt mycket ideellt arbete och kan vara komplexa processer för enskilda personer. Därför så är jag då intresserad av statsrådets regerings intressanta förslag och att det är viktigt att få dem på plats. Och det här med att överförmyndare ska våga agera i ärende då det uppkommer lägen om klagomål och märkliga förhållanden och tydlighet i lagstiftning. Att det är viktigt att den finns där att luta sig på. Jag tror jag stannar där, fru talman. Tack. Tack för det. Då går ordet till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Allmänt sett så får man väl säga att gode män generellt sett och ställföreträdare gör ett, ofta ett fantastiskt bra arbete för att hjälpa människor i utsatta situationer. Vi skulle, det är många tusentals människor i Sverige som inte skulle klara sig utan att det fanns en god man och en ställföreträdare som hjälpte till. Men sen är det ju då också så att som i all annan mänsklig verksamhet så kan det mycket väl uppkomma situationer där olämpliga individer, olämpliga människor helt enkelt tar på sig de här uppdragen, söker sig kanske i viss mån till detta. Och i värsta fall då utnyttjar då de här situationerna, skäl och förskingrar och beter sig illa helt enkelt mot den som är ens huvudman. Och då gäller det att det finns en stark tillsyn. Den som ska vara god man ska ju vara lämplig för uppdraget. Bovar ska inte vara gode män, utan det ska vara människor som är lämpliga för uppdraget och som känner för uppdraget och som besjälas av att hjälpa en människa i en utsatt situation. För några år sedan så avslöjades det då, inte minst genom ett inslag i SVT, om att det fanns ett antal exempel på där gode män hade förskingrat, hade stulit, hade liksom, så att säga, utnyttjat sin ställning i förhållande till huvudmannen. Och när det här avslöjades, så kom mycket väl ihåg det, så intervjuades jag förstås i de sammanhangen, men jag agerade också på det sättet att jag kallade samman de länsstyrelser som har det övergripande tillsynsansvaret för godmanssystemet. Det är 7 länsstyrelser i Sverige. Och vi gav också de länsstyrelserna då ett särskilt uppdrag att förstärka sin tillsyn. Det här gjorde vi 2016. Och jag påstår nog att sedan dess så har tillsynen av det här systemet ökat och förstärkts. Men därutöver så tillsatte vi då också den utredningen som Ann-Charlotte Hammar Johnsson tar upp och som nu har lämnat sitt betänkande. Det gjorde man ju förra året, där man såg över så att säga hela systemet. Med utgångspunkt för hur kan vi stärka systemet, hur kan vi se till att det blir bättre. Och då har man levererat ett stort antal förslag. Dels som en ytterligare förbättrad tillsyn, man vill ha en ny myndighet ju som ska stå för detta. Dels ett förslag om att förstärka överförmyndarverksamheten. Dels en lagstadgad skyldighet att anmäla brott som man misstänker för att överförmyndaren ska ha det. Vilket man kan tycka vara en självklarhet. För är det så att misstänker man brott så ska det anmälas till åklagare precis som allt annat. Hårdare krav på redovisning och granskning. Mer utbildning också till gode män, en obligatorisk utbildning. Och sen i vissa särskilda fall att man ska ha anställda ställföreträdare för särskilt stora och kanske svåra situationer. Sen vill man också ha ett nationellt register över gode män och ställföreträdare. Så det finns ett antal förslag här i det här betänkandet som då tillkom på regeringens uppdrag efter detta. Det här är förenat med ganska stora kostnader. Vi räknar för kommunerna kostnader på ungefär 200 miljoner kronor per år över tid här. Och sedan när det gäller statens kostnader så räknar vi med kanske en 30 miljoner kronor per år. Nu kom betänkandet förra året och det räknade med att vi skulle kunna genomföra, i bästa fall, att vi skulle kunna genomföra de här förändringarna från 2023. Så menade utredningen. Och vi hade inga pengar avsatta för detta förstås för 2022, utan då utredningen var på remiss. Vi kommer inte hinna lägga något förslag om detta före valet, utan det här får bli en reform för nästa mandatperiod. Men vi har med det här utredningsbetänkandet ett bra underlag, ett gediget underlag att kunna gå vidare med. Vi kommer att återkomma till riksdagen när vi har den finansieringen på plats och när beredningen av lagförslagen är färdiga. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för talman och tack statsrådet för svaret. Ja, jag vill ställa mig också och vara viktigt eftersom detta mycket handlar om brottsligheten, så baksidan som jag är ute efter, så vill jag också säga att det är ett fantastiskt arbete som görs av alla de här ideella krafterna som inte har alltså, mycket pengar för att göra detta men som ställer upp längs vägen. Så det är vi tacksamma för.
Och det behövs också fler av dem. Statsrådet nämner den här uppdraggranskning från 7 år tillbaka, tror jag det är, när de hade sitt reportage och det var 25 kommuner där man påvisade den här brottsligheten. Och det är ju bra att det har förstärkts framåt från 2016 då, som statsrådet tar upp. Jag skulle vilja ta upp det, så hade vi ju också problematiken som fanns då 2015 såklart med migrationsströmmen där det var personer som åtog sig 50, 60, 70 uppdrag, vilket gjorde att det gick inte ens att genomföra dem, utan det var ju bara ute efter att sko sig på de här personerna. Men det jag skulle vilja ta upp då är att det har kommit till min kännedom att detta är så utstuderat, och det är kanske inte märkligt i dagens Sverige, men det är tragiskt att det då finns sidor till exempel på Facebook där man tipsar varandra om hur man kan komma åt de här medlen hos de här huvudmännen genom att göra sig eller så. Alltså det är rena tipssidan för att kunna sko sig på de här personerna. Och det är en polisiär uppgift, men det är ju väldigt viktigt att man kommer till rätta på detta och kan få bort det. Så att vi vet att de här nära och kära vi har, de är i behov av hjälp och stöd, och äldre verkligen kommer till rätta. Sen är det ju väldigt komplext genom att det finns ju både anhöriga som då värnar, och det finns även de som inte är anhöriga som värnar de här personerna och deras liv, medan det finns andra då som både i närhet och annat skor sig på det. Så att det är inte alltid man tänker att, eller jag kanske alltid tänker att om man är släkt så kan man tänka att det här löser vi på ett smidigt sätt, men då behövs ju alla de här delarna kring lagstiftning och inlämning av uppgifter och så vidare, för att det finns andra då som nyttjar det. Jag hade ju tänkt ställa frågan om man skulle komma till skott här innan valet 2022 såklart, så statsrådet har ju svarat på den delen. Och då är väl egentligen bara min fråga, eftersom lagstiftningen är gammal från 1924 och vi har diskuterat den här frågan i många, många år, om att det är en gammal lagstiftning totalt sett kring hur samhället var fungerande på den tiden och vad som har hänt sedan dess. När det nu kommer, ni säger att det ligger på bordet nästan för att vara klart, men att man inte hinner till valet 2022. Hur långt i framtiden finns det här underlaget? Kanske inte i det stora hela då, som jag vet att det är svårt och komplext att göra om en helt kapitel i lagstiftningsboken, men att han ändå får de här åtgärderna på plats som statsrådet har varit inne på, som ändå ska göra att vi får ett robust system där man inte ska kunna missbruka någon annans livsgärningar. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. När det här kom upp, som sagt, så agerade vi ju redan då. Nu pratar vi om 2016. Och det stämmer ju, som Ann-Charlotte Hammar Johansson, utöver själva den frågan om att det kom upp exempel på oseriösa gode män, så hade vi ju då också en extrem situation när det gäller tillgången på gode män som sådana. Vi hade ju den stora migrationskrisen då 2015. Det kom 35 000 ensamkommande barn. Och det är klart att det ställde mycket, mycket höga krav på det här systemet förstås. Nu, och då ska jag ju säga att de allra, allra flesta som gick in då som gode män, nej, de gjorde inte det för att sko sig, ärligt talat, utan de allra, allra flesta, de gjorde det för att man ville hjälpa till i en människa i en utsatt situation. Sen kan det ju finnas som sagt olämpliga människor som söker sig till de här verksamheterna just för att man vill försöka skinna sina gode män. Men det är ändå undantagen. Det spelar kanske mindre roll ändå, för att vi måste ändå se till att vi har en tillsyn som gör att vi kan komma åt det. Men man ska liksom inte sätta bilden av att var och varannan som ägnar sig åt detta eller som ställer upp för sin medmänniska är oseriös. Min bild är att de allra, allra flesta är seriösa och att de jobbar väldigt hårt och att de hjälper utsatta människor i svåra situationer. Hur som helst, när det här kom upp, ett antal exempel på det här, då agerade vi. Vi kallade samman länsstyrelserna, vi gav särskilda uppdrag till länsstyrelserna, vi tillsatte den här översynen för att ta fram förslag som skulle kunna förbättra systemet. Och där har man nu kommit med ett stort antal förslag som vi nu arbetar med. När kan vi då komma till riksdagen med detta? Ja, låt mig säga så här, i början av nästa mandatperiod bör vi kunna klara av detta. Vi måste också ordna själva finansieringen. Som sagt, det är 200 miljoner kronor till kommunerna. Det är ytterligare 30 miljoner om vi ska gå vidare med de statliga förslagen. Och då gäller det att vi har det på plats också. Men det här blir en,
en reform för den kommande mandatperioden. Men jag kan säga så, vi bör försöka göra detta i början av den perioden då. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och tack statsrådet. Då får jag börja i den här delen av de här gode männen från migrationstiden då 2015. För att det, jag sa inte att de flesta gjorde så här, men det förekommer då att det fanns fall där man hade 50, 60, 70. Och det var liksom inte bara fem stycken, utan de var ju ett antal. Mm. Och i det sammanhanget vill jag också säga att en av riksdagsledamöterna här har varit god man, och hon berättade för mig häromdagen att hon följde med sin huvudman till tandläkaren, och det ingår i sådana här delar och gjorde då. Mm. Och den, på den tandläkarpraktiken så sa de så här att oj, är du här? Det är ingen annan som har kommit med sig innan. Så att jag menar, under här så har det förekommit att folk liksom har gjort vissa saker men inte andra. Mm. Så att det har nog varit större, om man kallar det för misskött eller inte. Men det finns nog en hel del uppgifter som inte har blivit gjorda, om man säger så. Mm. Alla de här förslagen då som regeringen har, obligatorisk utbildning, bättre stöd för ställföreträdare, bättre tillsyn på området, förslag på lagstadgad skyldighet för överförmyndare att anmäla till åklagare, misstänkta brott, också det här nya som då med att anställa ställföreträdare och så vidare. Ja, och nationellt register har jag varit inne på själv i tanken, jag GDPR och de delarna som man borde ändå veta liksom vilka som har de här uppdragen. Också fundera på om det är det en myndighet som ska sköta detta, behövs en myndighet eller på vilket sätt samordnar man liksom kunskapen kring de här frågorna. 2017 så reste jag till Falun till länsstyrelsen, och det var samma vecka som statsrådet själv var där, och jag vet att det finns en väldigt gedigen kunskap för att få fram underlag, och det fanns det redan då. Så att jag var imponerad över den kunskapen som fanns, och jag är glad att Falun har det här uppdraget. Och jag ser fram emot att en ny regering då kan ta fram det här förslaget så att det kommer på plats efter valet 2022 i september. För det. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Eller att den sittande regeringen gör det efter valet 2022. Det är inte heller helt omöjligt att det blir så. Jag, som sagt, nu har vi ett gediget underlag som vi kan gå vidare med. Och så ska jag inte låsa mig några av detaljerna här. Men jag ser det som sagt som en uppgift under början av nästa mandatperiod för att reformera också den här delen. Sen stämmer det ju som Ann-Charlotte Hammar Johnsson sa, att när vi hade den situationen 2015-16 så var det ju ett antal gode män som tog på sig väldigt många uppdrag. Så var det ju bara. Vilket ju ofta man inte kunde se, därför att det finns inget nationellt register. Och det, ett nationellt register hade ju underlättat för det då, för att ha koll på hur många uppdrag man har. Man kunde ha uppdrag i många olika kommuner, och det finns liksom ingen samordning alls på det. Kring det. Sen är ju olika uppdrag med, har ju olika tyngd naturligtvis. En del är svårare än andra. Så det är svårt att säga någon skarp gräns, att du får inte lov att ha fler än så här många uppdrag. Det beror helt och hållet på vad det är för typ av problem som huvudmannen har. Men ett nationellt register skulle i vart fall underlätta för det här, underlätta för tillsynen. Sen om vi ska ha en egen myndighet, det föreslår ju utredningen, den frågan får vi också återkomma till. Men ändå beskedet till Ann-Charlotte Hammar Johnsson idag är det att vi avser att arbeta väldigt aktivt med detta. Jag ser det här som en reform för början av nästa mandatperiod. Tack för talan. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 264 av Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna, beivrande av brott mot huvudmän.